Så jag tänkte så här, att nu när vi ändå har den här loggan här, kan vi lika gärna lägga till fler. Så varför inte ha till exempel här, best stream 2025. Men varför sluta där? Varför inte ha number one gamer in the world? Liksom, det är ju sant. Och sen kan vi ha till exempel powered by electricity. Varför inte lyssna på dessa glada kunder liksom? Så jag känner...